välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Idag är vi i Västra Götaland och lockar räv. Häng på! Det är perfekt sidvind nu. Just det, då får man ut dem där. Ja, precis. Så jag skulle nog vilja att vi går upp lite till så att vi är mitt på det här partiet. Jag tror vi går upp till den här lilla tallen. Ja, kom vi upp lite. För det är mer tätare skog där inne. Ja. Här är det ett hygge här ute. Just det. Det här är en bra ledstång. Därifrån vid dubbelbjörkarna börjar ett tätt bräske hela skogen. Och det går innanför dubbelbjörkarna går det en bäck bortåt. Och till vänster sidan om bäcken så har vi massor med gryt. Så jag tror vi rockar rakt på grytorna nu. Perfekt. Är ni redo? Jajamän. Ja, återigen välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Vi är ju här i Västergötland idag och ska prova på rävlock. Alltså rävjakt med lock, något som jag är helt nybörjare på. Jag kanske har skjutit en annan räv, men det är mer på att man sitter på stubb eller när de ändå rör sig. Men det här är ju en speciell jaktform där vi har tagit hjälp av min gode vän Petter. Som förutom att han är väldigt trevlig också väldigt duktig på långhållsskytte och en riktig hejare på att locka räv. Påstår han i alla fall. Nej då, skämt åsido. Men Petter, jag tänkte du ska få introducera oss lite och tänkte vi ska börja med hur man väljer pass. Vilket jag skulle vilja påstå skiljer sig kanske en hel del från hur man tänker när man jagar till exempel pyrschabock. Ja, men precis. Att hitta ett pass och vara rätt kamouflerad är väl kanske egentligen hela essensen med lockjakt på räv, skulle jag vilja påstå så. Vi har ju valt det här har jag ju fått låna, men det här är inte jag går runt i till vardags. Men framförallt kanske inte primärt färgen utan konturen. Ja, men det är helt rätt. Räven är så pass listig då så att den lätt kan uppfatta vad som kan vara en människa egentligen. Och då är 3D direkt fantastiskt på att ta bort människans konturer. Just det. Och med det sagt då också även kunna skyla händer och alltså konturen av ett ansikte. Det jag tänker på också som är helt så här, nu sitter vi med vinden i ryggen, vilket är ju big no-no egentligen i all annan jakt. Att man vill ju inte lägga vittring där man tänker sig att man ska skjuta. Men hur tänker man då med räven här? Det är viktigt att kunna bevaka vindens riktning. Det vill säga att det är däråt man lägger sin egen vittring. Och varför gör man det för då? Och det är därför att räven vill gärna komma ner i vind för att liksom känna efter så att den inte går in i något hot. Är det så att den går mot ett harskrik exempelvis och sen kan det vara en lite yngre räv, då kan den för det första vara rädd för att få stryk av en äldre räv. Precis, för det är ju någonting som har tagit den här haren. Exakt. Som den ska stjäla den ifrån. Ja, men precis. Och det kan i värsta fall för en räv också vara lodjur. Det kan ju leda till döden liksom då, eller så kan det vara en örn eller vad som helst. Därför vill den kanske komma in lite längre ner i vind för att känna, är det okej för mig att gå direkt in mot det här snabba bytet här nu. Men jag tänker, ska vi titta på hur du förklarar hur du har tänkt när vi har valt den här platsen. Nu har vi vinden tydligt i ryggen så här. Och hur har du tänkt
Alltså här var inget frågasättande, utan hur lägger man upp det här? Ja, men det är en berättigad fråga så, för att kan man så ska man försöka att sträva efter en sidvind helst då. Och i det här fallet nu så är det ett ganska långsmart gärde. Vi har en tätare skog precis på andra sidan fältet här, ganska nära in på oss. Nu när vi kommer lite längre in på förmiddagen och sådär och räven kanske går in och tar sin daglega, då vill jag sträva efter att kanske hitta lite mer, alltså mindre kortare pass om man så säger, där man ligger nära diktan mot skogen för att försöka dra räven ut från sin lega då, eller om de ligger i samband med sina gryt eller någonting uppe på då. Just det. Och då vill man gärna få räven rakt i sida. Alltså att man får ut räven liksom rak sidvind om man så säger då. Och samtidigt bevakar man vinden. I det här fallet nu så går ju vinden längs hela fältkanten ner överallt. Ja. Så då tänker man att räven ska komma ut och så vill den flytta sig ner för att kolla vad vi är för något. Och då blir den exponerad så att vi förhoppningsvis kan få en skottchans på den. Ja, precis. Och jag tänker så här, räven, när den står stilla, då ska man själv vara stilla. Ja, det är väldigt viktigt skulle jag vilja påstå. För många gånger så kommer räven ut och sätter sig vid fältkant. Just det. Och då vill han lokalisera ljudet och sen vill han också titta bara, vad är det jag har framför mig? Har jag ett hot eller ska jag gå direkt in på eller ska jag välja att vika och gå ner i vind? Och då gäller det att frysa. Som sagt på att man är helt still, man rör inga fingrar, helst inte ansikte eller någonting sånt, utan man är väldigt still. Och sen så fort rören är uppe, eller även uppe på benen liksom och börjar lätta, det är då man kan göra det här flyttet med vapnet. Och även om man ska upp och kanske göra någonting då för att få stopp på det med att vissla fast den, eller att man kanske piper till med pipan eller någonting sånt. Så alla rörelser det tar man när räven är liksom i rörelse. Just det. Bra, ska vi packa ihop och göra ett nytt försök på ett annat ställe? Ja. Nu tänker jag att vi går in och tar ett väldigt trångt pass i skogen när bara ett fågelläte då. Så vi kör ett kort pass. 5-10 minuter bara, max. För att se om det är någon räv i närheten som ligger lega. Det är ett väldigt bra område med mycket gryt och sånt längs den här åsen här. Jag vill att du har mest koll åt det hållet. För det är snabbast in att skjuta. Så kan jag faktiskt ha koll åt andra hållet här. Fy fan vad fränt! Ja, det kommer ju vara flygande. Se vad lätt det är att de kommer in utan att man ser dem. Ja, det där var ju riktigt läckert alltså. Den kom ju rakt, bara rusa rakt mot mig. Det var så här reflexer bara. Då kastade jag. Tur att jag fick en bra häng på den.
Vi ser vad effektivt det här kan vara då när man kommer in och tar så här trånga skogshyggespass då, nära gryt eller daglegor. Så det är ett område som jag känner till sedan tidigare, liksom att det är mycket daglegor och vi har framförallt gryt. Och dag som denna nu när det är så torrt väder, då ligger ju räven utanför. Den går inte i gryt utan den kan vara nära gryt, men den ligger gärna ute liksom. Och nu är det ju börjar närma sig mitt på dagen här, men då är det ett tajt och trångt hyggespass som man ändå kan se bra så här. Men alltså, den och kom hur fort det går alltså med fågelskriker, den kommer rätt som på. en kanonkula bara rätt på oss. Och så fick jag reagerade ju och tog upp bössan. Då kastade jag och så hade jag tur att jag fick en lucka och lyckas få tag i den. Få in den i siktet och få iväg ett bra skott. Det här trodde faktiskt inte att vi skulle lyckas med. Grattis, kul! Det var magiskt. Han vände här. Här vände han. Det är 17 meter var han på. Kom som ett skott här bara. Tjoff! Jag reagerade upp med bössan och då kastade han här. Fantastiskt fina i vinterpälsen alltså. Ja, grattis än Tack. en gång. Ja, Jättefint. vilken grej alltså. Intressant. Jag har inte provat tipstrike i 6,5 förut, men det blev ju instant stopp som man brukar säga. Jag har valt den för dagen just för att det är liksom ett litet vilt med en bra expansion direkt. Så att första gången jag skjuter ett vilt med den. Det gick ju bra. Den kan vi fortsätta med, tänker jag. Som ni ser är det morgon, dag nummer 2 här på rävlocksjakt i Västergötland, och det är en minst sagt magisk morgon. Det började sjukt bra med att vi hade en räv som satt där ute, men den var varken hungrig eller särskilt pilsk, så att Petter provade alla möjliga här, men den ville sig inte, så att vi byter ställe. Redo? Yes.
Räv till höger. Räv kommer till höger. Ta ställ om. Räven är under rörelse så det är okej att ställa om. Ser du den, Oskar? Jag tror inte han kommer ut på den här skiftet. Han kommer komma bortom solcellerna. Då blåser jag fast den. Ställ om Oskar om inte annat. Han kanske kommer ut på vårat. Det gör han. Vänta. Jag blåser till strax. Bra. Snyggt. Det vart en dålig riktning, men den blev bra. Ja, Petter, det var mycket slit för att komma till skott på den här. Kanske inte just här, men vi har ju varit ute hela förmiddagen där någonting har ju inte... Vi såg en räv i morse som inte... Den kunde inte bry sig mindre om att vi lockade på den. Ja, du anser att det svarar inte riktigt som... Nej, jag känner inte igen det riktigt så tillvida att det kan vara, det är bara en analys så att, och spekulativt ska jag väl säga då, att det är just under löptider. Nu har vi ju sett det både idag och igår att det är ett par rävar i följe liksom då och då. Det kan vara att de är för upptagna med parningen helt enkelt, så de bryr sig inte om att komma mot våra lockläten sådär. Och visst, jag har aldrig varit med om det förr någon gång sådär, men det har varit ovanligt trögt nu ändå tycker jag, och det är lite synd. Men nu åkte vi upp hit till en plats där du har sett räv tidigare. Och då hittade vi den faktiskt med bara genom att stå och kikarspana innan, vilket ju kan vara ett tips. Precis. Att spana av området innan. Och sen så tappade vi bort den, men vi gick ner så att vi har ju vinden ligger ut så här nu. Och så satte vi oss här, för vi tänkte att vi lägger vinden så, och då vill vi att de ska komma in för att kolla oss i vinden. Och mycket riktigt fick vi ju rätt att den kom precis. Här. Jag vill fortfarande helst jobba med sidvind i det här fallet nu då. Och nu kunde vi smyga upp och sätta oss i en bra position här nu, och sen väckte vi liv i räven då med fågelskrik. Och det brukar vara ett jäkla effektivt liksom, sätt att slutligen locka in räven, det med fågelskrik liksom. Så, och den kom ju så fint här nu så ja, att, det var perfekt. Så bra jobbat, verkligen jättekul. Ja. En fantastisk dag med så här fint väder, så då får man bli glad. Men vi hoppas väl på att den har en kompis här nu, eftersom att det har varit så tidigare. Ja, men så fortsätter vi. Jag tycker vi fortsätter att gå ut här nu, och vi kommer lägga sidvind då mot några kända läger och egentligen som jag vet lite längre bort i terrängerna då. Så vi gör ett försök här då helt enkelt. Perfekt. Nu har vi hittat den andra räven. De har ju sett 2 rävar gå här tidigare. Och det är ju inte många minuter efter vi har skjutit den förra. Så att den är kvar där ute och jagar, så att nu ska vi försöka locka in den också. Ser du den? Ja, jag ska se. Den är här. Ser du den? 2 fingrar höger om det är B.
B-formade. Ja, Du ser öronen på dem, va? Det är bara att du står väldigt indraget här så att han tappar dig i djup och fokusen. Det är det som är viktigt nu. För jag tror att han kommer komma över bäcken vid hörnet på tätningen där borta. Ja. Mycket riktigt. Den är på våran sida. Till vänster om dubbelbjörken, de i skogskant. Du ser dubbelbjörken på vårat skifte. Här framme, dubbelbjörken. Okay. Ska vi se om vi kan få en reaktion eller? Jag tycker. Dra på lite kammo så där så. Är du med, Oskar? Ja, jag är redo. till han nu. Jag tror inte jag behöver locka mer nu, utan nu är det bara att vänta innan tills du känner att du har den tillräckligt nära. Vad är avstånd nu? 180. Han försvinner lite bortåt. Ska jag ta den här? Ja, skjut han nu om du vill. 180. Får nog ta ett uppföljning på den. Nej, här går det. Ja, det är den. Precis till vänster om de här liggande stolparna. Så han får ligga blur där. Jag tror det tog mitt i förmättan faktiskt bakom bogen. Bra. Bra jobbat. Bra, snyggt skott. Fan, kul. Teamwork. Men det var ju tydligt det liksom med den räven att han var för fokuserad på sork ute i värmen nu. Och det är ju inte otänkbart heller sådana här dagar nu när solen värmer så. Det har varit minusgrader i natt. Ja, just det. Och sen kommer den här, vi känner ju nästan att nu har ju vi påbildsat det i och för sig, men det är ju bra varmt ute. Solen står högt idag. Så det är klart det värmer upp för sorken och det är väl som små pizzor för dem liksom, och samtidigt de tycker det är kul. För nu är vi ju i slutet av säsongen här i södra Sverige. Början på mars. Precis. Och vi pratade om tidigare om du skulle få välja när du jagar på lock. Vilken del är det då? Jag skulle nog egentligen föredra januari. Gärna om det får vara snö ute, skare, så. För det blir nästan som asfalt för även om man får springa uppe på hårdpackad snö liksom. Just det. Och då får den gott självförtroende. Är det ett par decimeter snö och lite lös snö och sånt där, då tappar de i självförtroende. Då är det svårt att få in dem på lock och då är det nästan som inte går in på ljud så.
decimeter. Det brukar finnas någon gräns där i alla fall på 1-2 decimeter lössnö. Men återigen då, för att komma tillbaka till favorit, så är det liksom de här hungriga rävarna, de här kalla januari innan löpet drar igång då. Alltså det är fantastiskt, den bara lyste i solen här. Det är mitt favoritskott, köttskott så brukar jag säga, bakom bogen. Därav, den sitter där. Där sitter skottet in. Därav att den förmodligen inte gick omkull direkt. Ser det ju tydligt. Tipstriken har lämnat inget övrigt att önska, utan det där är ett tydligt utgångshål. På ett så litet djur har den expanderat väldigt fint. Och jag måste säga att jag är väldigt imponerad av Stalons senaste ljuddämpare, den här XS:en. Som är ju den väger lika mycket som Victorn, men den dämpar med sin utformning ännu bättre än Stalon Victor. Så 6,5, den är ju magisk, supertrevlig att skjuta med. Två saker som jag, så här nu när vi har jagat lite med den här nya Sauer 505. Den är tumhålsgreppet som den här kolven har. Alltså sån här skott som det här var 180 meter, lite längre. Man får en oerhört, den här vinkeln man har, det här är ju inte unikt för Sauer, men tumhålsgreppet som jag tycker är väl utformat gör väldigt behaglig och avslappnat. Att man kan vara väldigt försiktig när man trycker av och inte dra bössan åt något håll. Och sånt som känns väldigt skönt också, det är den här med uppspänningstangent. Att vapnet kan vara laddat men helt ofarligt för att ingenting är uppspänt. Så hoppar man över diken, man smyger fram, då har man vapnet laddat och redo. Och sen kan man bara osäkra när man ska skjuta utan att det finns någon fara fram tills dess. Ja, här har vi herr och fru räv för det här reviret. Det här gör ju en stor insats för framförallt rådjuren och småviltet i det här området. Så att, här kan man nog glädjas åt betydligt flera rådjur kommande höst. Men vi fortsätter och ser om vi kan hitta några till rävar innan dagen är slut. Jag tänkte snabbt, vilka piper är det du har använt? Ja, jag använder ju ett flertal så. Jag har mina små favoriter här, men om jag börjar då med fågelläte så, som jag oftast vill starta ett pass med så. För oftast då med ett fågelläte som vi har pratat om tidigare där, så kommer ofta även pang på direkt. Den kan komma mot vinden, rätt i sida eller någonstans ifrån. Litet hot för räven. Precis. Och därför för de rävarna som är i närheten som jag vill ha in direkt, jag har den turen, då vill jag använda fågelskrik, och då använder jag 3 olika pipor. Och det ena är en träpipa och den heter PC5, en Thomson-pipa tror jag det är. Och den är fantastisk och bråsar sånt ljud i, för då får man en skadad liksom, ja, men som en skadad hackspett eller någonting motsvarande, en nötskrik eller någonting som är i ångest.
Men sen har jag favoriter då och det är Twisted Psycho heter de här. Och det är dubbelmembranpipor. De är fantastiska och man vinklar hakan lite framåt och så biter man samtidigt med tänderna på ovansidan. Samtidigt som jag ger luftström. Okej, och då får vi variationer. På det sättet då. Så de 3 använder jag för fågel. Och sen så har jag egentligen 2 stycken rävfavoriter. Och ni har hört båda nu under de här förloppen eller de här lockpasserna vi har gjort nu då. Och det är en PC2 som bygger på den som jag sa PC5. Det är samma tillverkare. Men den är fantastisk för harskrik tycker jag då. Sen så har jag en Critical. Oklart om den går att köpa då, men den har jag haft i många år den här. Men den är mig kär faktiskt. Den kan man växla beroende på hur långt in man går med den i munnen eller om man går ytligt så kan man ju allt ifrån muspip. Jag kan faktiskt härma fågelskrik med den också. Men framförallt kanin och växla upp till hare. Så jag har hela spektrat med den här, så den här gillar jag. Perfekt. Men vi kör väl vidare. Tycker jag. Flytta. Stå still. Nu kommer en till. Ta den bortre till vänster. Den svarta. Fan också. Fan att jag stod åt det hållet. Okej Petter, jag är lite frustrerad så att du får berätta vad som händer här. Ja, precis. Vi kom på en ganska liten inäga här då, med väldigt lite vind. Bra förutsättningar, sista ljuset på dagen. Och nu är vi ju under den här perioden där vi verkligen kan få rävar i följe och det fick vi här nu. Också visat hur de egentligen framrycker eller löper, alltså springer på och använder låglinjer. Nu har vi en liten bäck. Liten alltså bäckdike som är ledstång bredvid oss här. Och det bara poppar ena räven upp så vi missar på ju 30 meter. På 30 meter, ja. Och bara tokstirrar på oss. Jag står och tittar åt det här hållet. Och Alex med kameran nere och du åt något annat håll. Så alla tre blev ju paralyserade här. De här löpperioderna, om man har en chans att få in räv i löpe, eller alltså räv i följe, att det är 2 stycken. Då är det bra om man kan oftast i alla fall mållåsa på den som kommer sist. När man uppfattar att det är 2 rävar. För vi har ju pratat om att ställa om stativet och vapnet när räven är i rörelse. Ja. Och nu fokade du på första räven som mållåste på oss här. Ja, så du bara släppt den och låtit den kuta? Ja, låtit den springa helt enkelt. Bara släppt den och bara varit så kylig. För den andra som kom bakom, var i rörelse så den hade du fått. Ja. Men det är ju alltid så lätt att vara efterklok nu. Så att, jag tycker det var bra jobbat ändå och kul att vi fick in 2 rävar så nära. Och hur alltså hela gången går liksom. Det här var liksom ett klockrent skolboksexempel då. På många sätt kan jag säga. Ja. Och jag måste säga, jag har lärt mig
otroligt mycket på de här 2 dagarna. Jag har ju inte gjort det här förut. Jag har jagat mycket, men det här är liksom... Vi har ju gått på en del nitar och så jäkla kul och blodad tand. Så att tusen tack Petter för att du har ställt upp och tagit dig tiden och lära oss amatörer det här. Och så vill jag tacka alla markägare som faktiskt har ställt upp och bara låtit oss komma och locka tillsammans med dig Petter. Så det är tack till er, ni vet vilka ni är. Och hoppas ni också har tyckt att det här var lärorikt. Jag tror att vi kommer göra det här mer. Vi ses!